Tjenare, det var Glenn här. Jag skulle bara vilja säga så här att Sverige är en demokrati och alla har rätt att säga sin åsikt. Därför tycker jag att ni ska gå och lyssna på Gustav när han inleder sin Svexit-turné här i Göteborg den 1 maj. Ha det så gött! Ciao!